För länge, länge sedan, djupt inne i skogen, fanns en dold by där små varelser levde. De kallade sig själva för smurfar. De var snälla. Men i skogen fanns också Gargamel, den ondskefulla trollkaren. Han var elak. Åh, jag hatar smurfar! Jag ska fånga dig! Jag ska fånga er allihop om det så är det sista jag gör! Jag ska fånga er! Jag ska hitta er byn om dag! Det kommer att bli synd! Nåja, skogen ligger fortfarande kvar. Och om ni lyssnar hör ni kanske Gargamels ilska. Och om ni är snälla får ni kanske se en skymt av smurfarna. Ja, nu måste jag gå och lägga mig med min favoritbok, Segelsmurfens vilda äventyr. Oj! Vad hände, gammelsmurfen? Efter 450 år verkar det faktiskt som att min stackars säng har sagt godnatt. Är du på humör för ett party, Aswell? Mamma? Min nya partydags smurfnappare är precis vad jag behöver för att snappa upp några blå partygäster. Tillåt mig att demonstrera. Och när jag har samlat ihop smurfarna gör jag dem till partys förfriskningar. Den här nya sängen har gammelsmurfen för alltid. Inget är bra nog åt gammelsmurfen. Ingen säng är fullständig utan personliga örngott broderade med berömda citat av glasögonsmurfen. Och här är ett smurfigt nytt överkast. Den madrassen var väldigt knölig. Nåja, nu vet vi i alla fall att gammelsmurfens nya säng är bekväm. Välkomna, partyröjare! Gargamel! Gammelsmurfens nya säng är verkligen... Aj, vad var det som träffade mig? Åh, vad är den här löjliga lilla sängen? Ja, en säng åt gammelsmurfen alltså. Tja, det måste ju finnas något otroligt elakt som jag kan göra med sängen. Låt se om min bok med förtrollningar inte gröna. Kanske innehåller någonting elakt som passar. Jag får se en solsäck. Ah, här står det! Sängar! En förtrollning för att bli av med ovälkomna gäster. Förtrolla sängen som tillhör er ovälkomna gäst. Om han drömmer om drakar, då till drakars land han flyr. För han drömmer att han flyger och din gäst bort kosan styr. Då så, gammelsmurfen, du kanske drömmer om mig. Godnatt, sov gott, var beredd att flyga mot månskens sky. För sov en dräng i denna säng, han till sina drömmar fly. Där är gammelsmurfens säng, det ser ut som ny. Vi tar den till byn så fort vi bara kan. Överraskad! Nej, men små smurfar, jag är... Mållös, gammelsmurfen? Ja. Då håller jag gärna ett tal å dina vägnar. Att sova, och kanske också att drömma. Tack så mycket, glasögonsmurfen, men jag känner att jag bara måste få pröva min nya säng. Hej då, gammelsmurfen, sov så gott. Dröm vackert. Och jag önskar detsamma allihop. Tack, små smurfar, tack så mycket. Och där stod seglasmurfen på däck och begrundade den vilda stormen. Seglasmurfens äventyr är verkligen mycket realistiska. Gammelsmurfen, lillsmurfen är rädd för stormen. Just det. Någonting måste göras så att lillsmurfen inte går och blir en fegis. Var inte rädda, små smurfar. För se nu, har ni hört om den gången som seglasmurfen ensam stod öga mot öga med ett gäng pirater? Så här gick det till.
Seglarsmurfen drev runt i en liten båt på det öppna havet. Plötsligt dök ett piratskepp upp i horisonten. Och innan han visste ordet av var seglarsmurfen infångad av piraterna. Kors då? Vad hände sen, gammelsmurfen? Gammelsmurfen? Gammelsmurfen, vakna! Vakna, gammelsmurfen! Vad i hela fridens namn? Det här är mycket ovanligt. Det finns säkert en logisk förklaring till det här. Kors, vi är på väg mot det där piratskeppet. Jag tror faktiskt att du har rätt. Håll i er nu. Vilken landning. Ta med dem till Captain Cookie. Hör på, ni landkrabbor har begått det värsta brottet på de sju haven. Har vi? Ja, ni har stört mig mitt i middagen. Jag försäkrar min gode kapten att det inte var vår avsikt att störa er måltid. Det var en ren olyckshändelse. Hör upp, landkrabbor. Det kommer inte att bli någon olyckshändelse när vi kokar er i olja. Vad ska vi göra, gammelsmurfen? Jag har en idé. Gör bara som jag. Jo, den där middagen ser ju ovanligt god ut, kapten Cookie. Ja, det ser verkligen god ut. Ja, just det. Inget är för gott för kapten Cookie. Jag visste inte att pirater åt så gott. Så goda kakorna ser ut. Och frukten och grönsakerna är de saftigaste jag någonsin har sett. Goda, åh, så goda. Fina äpplen och päron och smurfig squash och meloner. Smurfiga, ja, smurfiga. Jag tror nog det räcker åt allihop. Det räcker åt alla. Nu äter vi av hjärtans lust. Lysande, gammelsmurfen. Och vad gör vi nu? Nu smyger vi ut härifrån. Jaså, ni gör kapten Cookie till ett adlöje. Försvara er själva. Tusan, jag hoppas jag inte åt upp mitt svärd. En garde. Gammelsmurfen, gammelsmurfen, lillsmurfen lyfter utan oss. Och du stora. Jag kommer, smurfar. På återseende, kapten Cookie. Hallå, kom tillbaka med min zucchini. Åh, gammelsmurfen, vad är vi på väg nu? Tja, glasögonsmurfen, första gången sängen började flyga drömde jag om pirater. Så sängen tog oss till närmsta piratskepp. Den här gången är det lillsmurfen som drömmer, så... Lillsmurfen måste ha drömt om leksaker. Ja, det verkar så. Jaha, ja. Jag undrar om vi kan åka med den. Åh, jisses, gammelsmurfen. Tror att vi kan det? Den här spaken. Otroligt! Snälla gammelsmurfen, hur kan du åka i den där dumma grejen när vi har så stora problem? Man måste ha roligt så länge det varar. Kom igen, glasögonsmurfen, det är kul, ha? Jag kan inte ha kul, vi vet inte var vi är. Vi vet inte hur vi kommer hit. Och värst av allt, vi vet inte vart vi är på väg. Du store, glasögonsmurfen. Feta dockan. Ta av den där löjliga mössan jag har på huvudet omedelbart. Vi måste få lillsmurfen att drömma om något annat ställe. Gulliga lillsmurf, dröm en söt dröm. Dröm om vår smurfby, om floden så ström. Dröm nu om bergen som ligger där. För vad du än drömmer, dröm ej om det här. Det kommer inte att fungera. Någon kommer hit och hittar oss. Lugn bara. Vi jagas åtminstone. Inte av Gargamel. Astrael, jag har inte varit så här lycklig sedan innan jag mötte smurfarna. Jag hoppas att gammelsmurfens flygande säng förde honom långt bort igår kväll. Tänk dig bara, Israel, smurfarna utan deras ledare, det är som ett skepp utan segel. Som en armé utan general. Som en katt utan några klor.
fina klunsmurfen. Jag visste att vi kunde lita på dig. Jag undrar vad han drömmer om, gammelsmurfen. Ja, att döma av vår flygväg så tror jag att han drömmer om Gargamel. Gargamel! Vakna, din idiot! Vakna! Nej, väck honom inte, glasögonsmurfen. Vi måste få honom att drömma om något annat. Fånga dem, Asrael! Fånga dem! Dröm om vårt hem, klunsmurfen. Det fungerar inte, gammelsmurfen! Vi äter om till frukost, Asrael, på en bädd av sallad. Dröm om Gluffsmurfens mat, dröm om smurfen. De kommer närmare. Jag har det, klunsmurfens stensamling. Klunsmurfen, dröm om din stensamling. Din underbara smurfiga stensamling. Jag har det nu. Jesus, jag drömde just om min stensamling. Ja, jag vet nog att du har fått den på hjärnan. Ja. Jag trodde aldrig jag skulle vara tacksam över att klunsmurfen har grus i huvudet.